pratar vi om kaffebryggning med sånt här filter och Melitta Tratt. Idag ska vi prata om en annan kaffekokningsmetod. En variant som jag förknippar med 70-talet. Vad är det här? Det ser ut som en sorts laboratorieredskap. En hembränningsapparat säger väl Mulle Mats nu förstås, men det är det inte. Några av er säger att ja, men det där är ju en Don Pedro. Och det är så den brukar kallas. Den här bygger på att man kokar kaffe enligt vakuummetoden. Att man brygger kaffe enligt vakuummetoden ska jag säga. Och den metoden den uppfanns redan 1840. Men kom inte riktigt i svung förrän bra långt efteråt. Det var ett par herrar som hette Nilsson och Johansson som startade en firma 1888 för att tillverka plåthinkar och baljor. Och Nilsson och Johansson gav namn åt firman, nämligen Nils Johan. 1950 hade Nils Johan blivit Sveriges största grossistfirma för husgeråd. Och det klassiska året 1959 så lanserade man den här kaffekokaren. Men som jag minns det så var storhetstiden för Don Pedro åren runt 1970, rätta mig om jag har fel. Det här var en trendig grej. Jag skulle vilja säga att den var lite opraktisk, men den hade ett visst underhållningsvärde. Och vi ska göra en liten laboration här ute igen då i det vackra decembervädret och se hur den fungerar. Vi ska provköra den här DP, Don Pedro. Och då börjar jag med att montera det här som en sorts filter då. Stoppa ner den där, ta tag i den här kedjan. Så. Sen ska den sättas på den här kaffekannan som jag redan tidigare har då fyllt med vatten. 4 koppar. Vi hoppas att den här packningen är tät. Det här är ju premiärtur för den här Don Pedro vi har. Så där. Och så ska man då ha i kaffe här va. 4 rågade sådana där tar vi. Och nu ska hela ekipaget sättas på plattan här. Så där. Och så ska det få koka upp. Får vi se vad som händer. Vi återkommer strax. Ja, nu kan vi se att det börjar bli lite varmt. Det börjar i alla fall bli lite imma på insidan av kupan här. Det börjar röra sig lite på botten här nu. Vi ser att kaffet är lite blött här. Jag har trängt upp lite grann här på kaffepulvret, vattnet. Nu står det nog inte på förrän det börjar närma sig. Nu hör jag ett ljud. Ett ljud av kokande vatten. Ja, nu ser man hur det stiger i övre kupan. Ser man på. Och nu ska det här helst stå någon minut egentligen och snurra så här om det ska bli riktigt gott kaffe. Men jag tror att vi gör som så att vi snabbar på processen lite grann. För nu ska kannan lyftas över och svalna. Och då påstår expertisen att det blir undertryck här nere så kaffet sugs ner. Tycker det ser bra svagt ut det där. Jag doserar som en vanlig bryggare, men det kanske vart för lite det.
Jag tycker det ser bra ut. Jaha, det var det. Det var vår lilla test av den trendiga, den på 70-talet så trendiga Don Pedro-bryggan. Och den funkar ju perfekt. Ett mycket krångligt sätt att koka kaffe tycker jag själv att det är. Men underhållningsvärdet är ju betydande faktiskt. Nej, det ska vara dubbeldos. Det var svagt. Ja, den funkar ju alltså, den här gamla DP, Don Pedro. Men som sagt var, den gjorde kanske ingen större genomslag ut hos den breda allmänheten. Lite opraktiskt, den gick lätt sönder i disken, den var skrymmande. Packningen här torkade. Vad gjorde man av sumpen som låg lös här nere? Ja, idag så tar man ju sump och Melitta-filter och slänger i komposten så här man har med det. Men här var man väl tvungen att spola ner sumpen då i avloppet minst, tänker jag. Det var inte så speciellt bra. Men många tycker att de här Don Pedro gav väldigt gott kaffe. Och faktum är att även de här nytillverkas och säljs idag. Nej, det här med att koka kaffe med överkokning och sånt där, det var inte så lyckat kanske. Och det här med Melittan med olika kärl och lite rackliga upplägg var heller inte så bra. Dagens sätt att koka kaffe är ju överlägset egentligen, tycker man. Med sån här elektrisk bryggare. Egentligen bara tre moment. Man öppnar här. Fyller i vatten till skalan här. Hur mycket man ska ha. Filterhållaren. Sätter i ett filter. Mäter upp kaffe i den. Slår igen. Och sen, ja, sen kan man faktiskt välja om man vill koka kaffet nu eller sen. Man kan förbereda. Man kan göra ordning det här på kvällen till exempel och så bara knäppa på här på morgonen. När man går in i duschen, när man kommer ut så är det färdigt. Ingen besvärlig diskning av stora glaskuper. Enkelt, praktiskt. Allting var inte bättre förr. Kaffekaffetoren, den är bra. Kaffekaffetoren varje dag. Kaffekaffetoren rätt och slätt, kanske mer. Alla vet vi lite vart det mansat. Kaffetoren är en stimulans. Kaffekaffetoren.